som löser mina problem. Jag lovar dig ett märkligt fenomen. Lyx är en paus i tiden, mitt i striden, en blick som får mig att le. Jag lovar dig en sällsam orkidé. Frågan om lyx är en känsla. Som får ett hjärta att slå. Jag lovar dig, det händer då och då. Frågan om lyx, en känsla. Lyx, lyx en nyans. Jag ser ett värld i varenda liten sak för sig. Jag ser ett värld i och den lyxen vill jag unna mig. Jag ser ett värde i varenda liten sak för sig. Jag ser ett värde och den lyxen vill jag bjuda dig. Det är lyx. Lyx. Jag ser ett värde i varenda liten sak för sig. Jag ser ett värde i